har Stockholm Pride åter börjat. För 21:a gången i ordningen noga räknat. Temat för årets festival är heterosexualitet. Underförstått, hur ska vi krossa heteronormen? Temat för årets festival är heterosexualitet. Underförstått, hur ska vi krossa heteronormen? Hela etablissemanget verkar klappa händerna. Kritik mot evenemanget saknas däremot i... HBT-rörelsens huvudtes är såvitt jag lyckats utkristallisera att HBT-personer är precis som alla andra människor med reservation för deras sexuella preferenser. Det är en devis som jag är helt klart beredd att ställa upp på. Men frågan är om HBT-rörelsen själva gör det. Pride-paraden verkar nämligen inte alls handla om detta. Istället görs allt för att odla en särkultur som snarare verkar gå ut på att segregera sig själv från det övriga samhället. Så skriver Tradition och Fason. Ja, jag har inget emot män som knullar män i röven eller byter ut sina penisar mot vaginor och vice versa. För min del så får du gärna köra upp en uppblåsbar flodhäst i urinröret om det är din grej. Faktum är att jag är bortom okej, precis som de flesta svenskar. Jag bryr mig inte ens längre. Homosexualitet har äntligen blivit lite tråkigt. Nu finns det vanliga normala bögar som svetsar Conny och snickar Lenny med rutiga skjortor och som inte kan namnet på alla deltagarna i Project Runway. Deras problem är mest att de vill gifta sig, adoptera barn och göra andra vanliga parsaker fastän de är bögar. Men Conny och Lennys problem är att det finns en liten klick med HBT-människor som fan inte vill att homosexualitet ska bli tråkigt. De är de homosexuella som syns. Ni har träffat den här sortens människor. Det är personen som kommunicerar sin sexualitet absolut senast 5 minuter efter att du har träffat honom för första gången. Personen som verkligen, verkligen vill att du ska veta hur annorlunda och otråkig som han är nu när det har börjat bli vanligt och tråkigt med homosexualitet. Och de människorna, de är jobbiga. Men det finns en grupp inom de människorna som är episkt jobbiga. De är människor som inte bara älskar att vara extremt annorlunda, men också paradoxalt nog stör sig på att de behandlas annorlunda av samhället. Du känner igen de här människorna på att de använder ordet heteronorm, och så stör de sig på att små flickor tvingas att bära rosa kläder i skolan. Och de här heteronorm-miffrorna har det här året på något magiskt vis manipulerat Pride-festivalen till att ha krossa heteronormen som tema. Vilket är helt jävla efterblivet. Pride firar ju för helvete sexuella avvikelse, men sen så vill den samtidigt krossa heteronormen, vilket är logiskt omöjligt. Ni kan inte utplåna normen utan att också utplåna det avvikande. Det är det annorlunda som ger upphov till normen. Det är på grund av sexuella avvikelser som begreppet heteronorm ens existerar. Om det föddes 1% människor som kunde flyga, så skulle ni tillhöra det gnällepicenter inom den procenten som störde sig på att samhället var marknormativt uppbyggt. Polisfilmen om Johan Falk går inte så bra som regissören hoppats på. Anders på bloggen Mahoney frågar sig: är inte det allmänna behovet av svenska polisfilmer tillfredsställt med råge? Jag tror helt enkelt att Johan Falks dåliga publiksiffror beror på att det inte finns någon efterfrågan. Regissör Anders Nilsson menar att SF genom att sätta hans Citizen Kane i småbiografer missgynnar svensk filmproduktion. Filmen om Göteborgspolisen slash familjefaden slash renegade slash he-man slash Judge Dredd Johan Falk är den fjärde filmen i serien, och att den inte går lika bra som Harry Potter eller den här jävla leksaksreklamfilmen med robotarna som är så provocerande dålig att den kommer användas som bevis för tillfällig sinnesförvirring när någon skjuter regissören beror på att svenska biografägare har gått på företaget på Umbrella Corporation, vilket gör att de mest av allt vill att svenska filmer ska misslyckas och inte alls maximera vinsten genom att sälja biljetter till det som folk faktiskt vill se. Att publiken redan sett 17 miljoner polisfilmer och inte riktigt orkat se ytterligare en film om en polis som bryter mot reglerna för att han har Bruce Willis-komplex har inte slagit honom tydligen. Men det räcker inte med att den är en polisfilm. Det är också en dålig polisfilm. Vilket i och för sig är likställt med att säga att Pol Pot var en dålig diktator för att han inte dödade lika många som Stalin. När Transformers 2 är mer sevärd så borde man fan söka nytt jobb. Beslagsvis som filmkritiker eller filmkonsulent. Alltså, Anders Nilsson, du har fan gjort en sämre film än Michael Bay. Ställ dig i skamvrån och ta en stund och tänk igenom det. Michael Bay, mannen som tycker att actionscener inte är actionscener om inte kameran skakar konstant, ger att klipp varje mikrosekund, ger permanenta hörselskador samt att alltid vill text av rök, oändligt skärpedjup, länsflärs och stolt amerikansk lagga. Anders Nilsson, ska du göra en dålig film, vilket är helt grej, se då fan till att göra en dålig film som ändå har någonting som publiken vill se. Eftersom Sveriges Filminstitut är Sveriges filmfyrer och bestämmer vem som ska få pengar, så gör det att i Sverige numera är fysiskt omöjligt att få pengar om du inte gör något av följande filmer. 1. Polisfilm. 2. Bergman wannabe-drama om medelålders män i Stockholm med livskris som åker till Norrland och ligger med unga kvinnor. 3. Polisfilm baserad på polisböcker. 4. Bergman wannabe-drama om medelålders kvinnor i Stockholm med livskris som åker till Norrland och ligger med unga män. 5. Buskis med Janne Loffe Karlsson och Falukorv. Alternativt så måste du suga kuk.
gammal, hederlig gubbkuk. Och det är inte roligt. Nu undrar ni, finns det inga kvinnor på Sveriges Filminstitut? Jo då, det finns det. Men de har också kuk.